Hoppa upp på den och se om den släpper ifrån sig en belöning. Push!
Ranger, du har klarat utmaningen. Du har hittat alla 10 utmaningssköldarna, vilket innebär... Jag får gå till bönbarnsrummet. Fantastiskt! Oj, är det här bönbarnsrummet? Just det, Hermione. Samla så många godsaker du kan innan tiden tar slut. Sponge! Väldigt liten förvandlad drake. Åh, synd. Du kan försöka dig på utmaningen igen om du vill, Hermione. Eller också kommer vi tillbaka och gör en annan gång.